Varmt välkomna! Strax före jul 2020 så presenterade EU-kommissionen två stora lagpaket. The Digital Markets Act, DMA, och Digital Services Act, DSA, brukar vi kalla dem. Förenklat så reglerar det första konkurrensen på den digitala marknaden och det andra innehållet på olika digitala plattformar och tjänster. Relationen mellan mig som konsument eller användare och plattformen eller tjänsten. Och det här är två väldigt omfattande förslag som föreslås tillämpas på alla digitala tjänster och hela vårt digitala liv. Och med tanke på hur mycket vi lever vårt liv på nätet idag så kommer det här få stora konsekvenser. Och det är det vi ska prata mer om idag. Ni kommer få träffa Europaparlamentariker Arba Kokalari, höra mer om varför förslagen är viktiga och också hur de har tagits fram. Sara Övreby från Google kommer berätta vad Google ser som centralt i de här förslagen och också vilka praktiska konsekvenser de kan få på hur vi använder olika digitala tjänster. Och så med oss har vi också Sinan Akdag som är digital expert på Sveriges konsumenter som verkligen ska belysa de här förslagen ur ett konsumentperspektiv. Först ska ni få en bakgrund. Ni ska få träffa kabinettschefen hos EU-kommissionens vice ordförande, hon som har ansvar för digitala frågor, Margrethe Vestager. Så jag säger varmt välkommen till kabinettschef Kim Jørgensen. God morgon! God morgon. Du företräder ju EU-kommissionen och är därmed kan man säga initiativtagare till den här lagstiftningen. Kan du ge oss mer av bakgrunden och varför de här förslagen behövs, Kim? Ja, och tack så mycket för att jag må delta. Jag gör det på engelsk. The digital transformation is one of the two key priorities for the Commission together with the green transition, and I think the digital service package with the two legislative proposals that you mentioned pursues two basically overarching objectives. First, to create conditions for a digital transformation in which the fundamental rights and the safety of all users of digital services are protected. And then secondly, to establish a level playing field to foster innovation, growth and competitiveness, both in the European single market and globally. Also to make sure that we have one common set of rules in all 27 member states. And we have seen over the last decade how the platform economy has developed and how these goals have increasingly been compromised. On the one hand, we have seen an increasing sale of unsafe and counterfeit products on online markets. I mean, a lot of playthings for children that are really not safe. And we have to make sure that we can also take down harmful content on social media platforms. And then, on the other hand, we have seen a limited number of gatekeepers platforms that have obtained a huge market power which severely had limited the possibility of any competitor to compete with them on the ground of the quality of their offering. And that's the basic reasons why we have tabled the two proposals. The first one, the Digital Service Act, is the very broad one that basically cover everything. And here we will still maintain important part of what is the old e-commerce directive, but at the same time we are trying to correct shortcomings of the current system, the lack of appropriate risk system, and this is why we have want to put into place a set of obligation to make platform act more responsible. We have proposed a framework of gradual due diligence obligations. And for the largest platforms, we have added obligations to analyze and to manage the risk that they pose to our economy, our societies, and our democracies. That's the broad one. That's the Digital Service Act. And then the second proposal, the Digital Market Act, aim to ensure that digital markets in the EU remain fair and contestable so that all companies, large and small, has the same opportunities to compete
online as they do offline. I think this is basically the two main elements of the two proposals. The Digital Market Act relies on four main pillars. First, it covers a number of core platform services where contestability issues and unfair practices are prominent, such as search engines, social networks, and app stores. Secondly, it applies only to gatekeepers designated by a commission decision based on some set of criteria. And then thirdly, when you have been designated as a gatekeeper, they will have to respect obligations in the forms of do's and don'ts. And then fourthly, the commission will have enforcement power that look familiar to competition practices and enforcers. So this is the two sort of main elements of the DSA, the very broad proposal that basically cover all the digital services, and then the DMA that is focused on the big platforms to make it possible for smaller companies also to act on those platforms. So det handlar väldigt mycket om ökad transparens, ni vill se mer genomlysning. Här har vi också en teknologikomponent som ju ibland för en konsument kan vara svår att liksom förstå och se. Vilka praktiska konsekvenser ser du, Kim, att de här förslagen kan få både för konsumenter och användare, för företag, annonsörer och för de här stora plattformsföretagen som ju idag är några av världens största bolag? Yeah. For the first one, for the Digital Market Act, I think it will have very concrete effect on the businesses. On the side of companies that are designated as gatekeepers, for example, a firm designated as a gatekeeper in online search, they will have to give access to data, ranking, query, click, and view data generated on the search engine of the gatekeeper. On the side of the company, companies using the services of gatekeepers for their businesses, they will have the right to access free of charge and in real time the data generated by their activities on the core platform service of a designated gatekeeper, such as an online intermediation like a marketplace, for example. And for consumers, the Digital Market Act means that they may see offers for subscription available outside of the app store of a designated gatekeeper. This is currently restricted in some app stores. So it's also a question about transparency again, and that you, both companies and consumers, are knowing in the market they act. And then again, the broader one, the Digital Service Act, here consumers and citizens will benefit from a reduced exposure to illegal content, from unsafe and counterfeit product to child sexual abuse material to illegal hate speech or terrorist propaganda. At the same time, their freedom of expression will be safeguarded because platforms need to inform them probably about any takedown decision and give them a chance to contest such decisions. And companies selling or offering other content through online platform, they will benefit from a more trustful online environment. If consumers are reassured by that buying online is safe and buying offline, I think this is the main element. You have to be sure that what you buy online is basically as sure as if you go in an old-fashioned bookshop or toy shop, that it's the same thing that you buy. And company who currently have to compete with rogue traders, for example, traders who are selling unsafe product, they will benefit from a more level playing field. I think this is the basic element of the two proposals. Det som är intressant är ju också att det blir som två perspektiv. Det är både att vi ska försöka hjälpa till att förtydliga vad du köper eller vad du använder eller vad du söker efter, men också hur de här tjänsterna fungerar. Och det här finns en väldigt intressant pedagogisk uppgift också, att förtydliga och göra det här gemensamt på ett konkurrensneutralt sätt för både företag, plattformar och konsumenter. Kim, vad är den allra viktigaste konsekvensen ser du på lång sikt? I think in the long run, we will see
again, as I said, the digital internal market will only grow. And I hope that all consumers and companies will witness a digital internal market where they know they have confidence in the single market, that we don't have 27 digital single market, well, not single, but digital markets in 27 member states, but that consumers and companies are trusting the environment in which they sell the digital products, because we have all seen during the COVID how the digital services have increased. I think the only sector that has not been witnessing an economic downturn during the COVID crisis is the digital. Exactly. Sector, for obvious reasons. But I think we will only see an increase in this. And we, if we don't create a level playing field and common rules, I think it will simply be very bad for all of us. I also maybe should say at the end, there is a huge international interest for these two proposals. I mean, we had the EU-US summit 2 weeks ago. We are having dialogues with basically everybody, also with China, by the way. So there's a huge interest of how we are doing at EU level. And I think we will inspire also the way they will make legislation in other parts of the world. Tack Kim, du ska också komma tillbaka på slutet och berätta mer om hur själva processen ser ut och vi kan vänta oss framåt. Nu ska vi höra mer om förslagen från också en person som har sett processen från insidan. Varmt välkommen Europaparlamentariker Arba Kokkalari. Tack så mycket. Du är väldigt entusiastisk över de här förslagen, Arba. Vad är det du tycker är bra? Nej, men jag tycker det känns viktigt att vi uppdaterar lagarna inom EU. Det här är lagar som inte uppdaterats på 20 år och då fanns inte ens sociala medier. Vi har liksom e-handelsregler som gäller för sociala medier idag. Så jag tycker det är verkligen på tiden att det händer någonting. Och jag tror det viktigaste vi kan göra är att vi måste hitta en bra balans. Det som Kim säger, nu tittar världens blickar på Europa, hur vi ska reglera de digitala plattformarna. Så vi har en väg att gå här. Antingen kan vi vara ett avskräckande exempel och då springer alla europeiska och svenska techföretag och plattformar och e-handlare till USA eller till Asien. Eller så kan vi vara en inspirerande kraft som gör att USA och Asien också vill ta efter de här lagarna. Så det är jätteviktigt momentum vi har just nu. Vad ser du är allra viktigast för att den här lagstiftningen både ska möjliggöra innovation, konkurrenskraftig digital marknad och få den här tydliga vägledningen för de aktörer som ju mer och mer, det är ju det här livet vi lever, det digitala livet, det är ju så enormt stor och viktig del av vår ekonomi och vårt privata liv? Ja, men det viktigaste är att den är proportionerlig, som vi kallar det på politikerspråk. Alltså att den ska vara tillräckligt hård för att plattformarna ska till exempel ta bort olagligt innehåll, samtidigt som vi säkerställer att de inte censurerar innehåll på plattformarna och yttrandefriheten som vi använder där. Och det tredje, att vi säkerställer också att mindre aktörer har möjlighet att starta e-handelsplattformar eller nya sociala medier eller vad det är för plattformar utan att känna att man har en liksom byråkratisk liksom vägg man möts mot. Så det är flera saker vi måste balansera rätt här för att det ska bli framgångsrikt. Du har utsett till partigruppen EPPs ansvariga förhandlare för DSA. Du är så kallad skuggrapportör. Vad betyder det, Arba? Det betyder att jag kommer vara huvudförhandlare i Europaparlamentet för den största partigruppen där, som är den borgerliga EPP. Och jag kommer vara den som med blåslampa följer den som är huvud, liksom, som är rapportör. Och i dagsläget är det en socialdemokrat från Danmark som är rapportör för Digital Services Act. Så att, ja. Man kan väl säga att jag kommer lägga motförslag till hennes förslag och vara den starka borgerliga rösten i de här förhandlingarna. Mm. Och faktiskt den enda svenska rösten i förhandlingarna för Digital Services Act i Europaparlamentet. Hur låter
rösterna eller diskussionen hos den andra beslutsfattaren som är ministerrådet? Jag har inte den insynen i ministerrådet, och jag hoppas att den svenska regeringen, som är då de som företräder Sveriges röst i ministerrådet, att de också kommer ha en stark röst för Sveriges intressen, att vi står upp för yttrandefriheten online, och att också Digital Services Act och Digital Markets Act inte slår undan benen för svenska techföretag eller för konkurrenskraften och jobben i Sverige och Europa. Mm. Tack Arba, vi kommer tillbaka. Vi ska diskutera mer senare om de praktiska konsekvenserna av förslagen och hur det kan bli för användarna. En huvudpunkt i det här förslaget, det är ju att stora bolag som Facebook, Amazon och Google ska ha ett större ansvar för vad som publiceras på deras plattformar. De ska vara skyldiga att ta bort innehåll som är olagligt och hålla det borta, och annars kan de få kännbara böter. Och EU-kommissionens vice ordförande Margrethe Vestager, hon har ju sagt att det som är olagligt offline, det ska också vara olagligt online. Det är själva principen. Vi ska prata mer om vad det här kan betyda för stora bolag. Jag säger varmt välkommen till Sara Övreby från Google. Tack. Om vi börjar med DSA, The Digital Services Act. Vad är det ni tycker är bra med det här förslaget? Vi välkomnar EU-kommissionens ambition att harmonisera lagstiftning över EU, och vi håller med om att regelverket behöver uppdateras. Som Arba sa så är det 20 år sedan e-handelsdirektivet kom till, och det som är bra med DSA är att man har bevarat de goda delarna av e-handelsdirektivet och uppdaterat med nya regler som ska gälla för dagens digitala miljöer. Mm. Och det välkomnar vi. Men ni har också ställt er kritiska till vissa delar som ni tycker ska förbättras och förtydligas. Vad är det som ni skulle vilja se blev ännu mer förtydligat? För Google, som också äger YouTube, så är det ju otroligt viktigt att människor har rätt att söka information, att de har en möjlighet och rättighet att yttra sig. Så i förslaget om DSA så är det oerhört viktigt att man hittar rätt balans där, precis som tidigare talare nämnt. Så att hur säkerställer vi att vi kan söka fritt efter information, världens information. Google vill organisera den och göra den tillgänglig. Och hur säkerställer vi att människor vågar och kan yttra sig på YouTube fortsatt även efter DSA antaget? Mm. Det handlar ju om då olagligt, inte olämpligt material. Hur gör ni redan idag för att ta bort olagligt material på till exempel Google eller på YouTube? Ja, om man tittar på det olagliga materialet, det är väldigt lätt att hantera, man ska säga, även om det finns komplexa saker med det också såklart. Men olagligt material tar vi bort så fort vi får kännedom om att det finns på våra plattformar. Det gäller Google Sök och det gäller på YouTube. Sen har vi, utöver att vi då följer varje lands nationella lagstiftning, så har vi också någonting som vi kallar de fyra R:en. Vi har utvecklat en tanke och en modell för hur vi ska hantera innehåll på våra plattformar. Och Google Sök indexerar ju webben, så där är det inte vi som tillhandahåller plattformen, eller man ska säga, utan där är vi ju kartoteket där du kan hitta den information du söker. Så där är ju fokus på det olagliga. Men om man tittar på YouTube till exempel, så är det jätteviktigt att vi då, som jag sa, tar bort det olagliga innehållet. Vi söker att lyfta fram betrodda källor. När det är pandemi så måste människor kunna hitta rätt information. Då lyfter vi information från Folkhälsomyndigheten eller WHO. Och under stora nyhetssändelser på YouTube till exempel, om man går in där och letar information, vilket väldigt många svenskar gör, så har vi då samarbete med nyhetsmedier som är de som då förmedlar information över viktiga nyhetssändelser. Det andra vi gör just för att kunna balansera det här med möjligheten att yttra sig även om saker som kanske är olämpliga eller obekväma, är ju att Vi försöker vara så tillåtande som möjligt utifrån lagen och våra policies. Men vi kan ju också försöker också se till att det inte sprids i onödigt stor utsträckning. Så då har vi hjälp av tekniska lösningar för att minska det innehåll som kan ligga på gränsen. Och till sist kopplat då till hur webben idag finansieras och den öppna fria webben är möjliggjord kring annonsering eller kring att möjliggöra intjäning på till exempel YouTube, så är det att se som en belöning. Det är ingen rättighet att få tjäna pengar på det du gör, utan det är väldigt då strikta krav på vad man ska göra och hur man ska bete sig för att möjliggöra det. Så vad du säger är, för det är det som är intressant, det går både praktiskt och tekniskt att plocka bort olagligt
innehåll. Ni kan göra det redan idag, så att det inte är så att ni står handfallna och inte vet hur det rent praktiskt ska gå till. Vi ska prata mer om hur man också kommer in i hur man kan göra det utan att man kommer in i en gråzon där innehåll som kanske är obekvämt men inte olagligt försvinner. Men först ska vi höra ett inspel från Sina Nackdagd som är digital expert på Sveriges konsumenter. Välkommen. Tack så mycket. Det här är ju två små förkortningar. Vi slänger oss DSA och DMA. Bakom dem är ju förslag som är väldigt genomgripande och som handlar om, som vi varit inne på, om vårt digitala liv. Hur brukar du förenklat förklara de här förslagen och också vad skillnaden är ur ett konsumentperspektiv? Ur ett konsumentperspektiv så brukar jag tänka som så att DSA, det försöker reglera relationen mellan oss som konsumenter och de stora plattformarna, men också andra nätföretag som vissa sociala medier. Medan DMA, det reglerar snarare relationen mellan de olika plattformarna och mellan plattformar och företag. Mm. Vad ser ni som styrkan i de här förslagen ur ett konsumentperspektiv? Den stora styrkan som vi har identifierat än så länge i varje fall, det är att kommissionen såklart med hjälp av stakeholders faktiskt har identifierat de problem som vi upplever att konsumenter har på den digitala inre marknaden. Som konsument så är man idag väldigt sårbar online. Man blir manipulerad via så kallade dark patterns, alltså vilseledande utformning av tjänster. Man blir i hög grad övervakad av kommersiella intressen. Och det florerar verkligen en hel del farliga produkter på online-marknadsplatser. Och vi tycker att kommissionen har adresserat de här problemen, men att det fortfarande finns förbättringsmöjligheter. Mm. När du säger manipulerade, med själv, hur tjänster kan vara utformade för att det inte ska vara tydligt hur du som konsument kan agera eller klicka eller välja? Är det, precis, det du menar? Ett väldigt tydligt exempel, det är ju de så kallade cookie bannersarna, om man ska vara lite anglicistisk här, som handlar om att man då ska antingen acceptera cookies eller välja att inte ta emot cookies. Det är väldigt svårt att välja att inte ta emot cookies i sin webbläsare. Utan teknologi även som gör det möjligt att spåra hur du har rört dig för att få en bra användarupplevelse, men som också kan användas vilseledande då. Var tycker du att förslaget borde bli ännu skarpare eller ännu bättre för att skydda konsumenterna ännu mer, om vi tar det här med just farliga produkter som också Kim Jörgensen var inne på? Alltså det är ju verkligen den viktigaste frågan för oss, för det vi ser idag, det är att online-marknadsplatser, de tar inget som helst ansvar för produkterna som de förmedlar ifrån tredjepartssäljare. Utan det juridiska ansvaret, det ligger helt på tredjepartssäljare. Tredjepartssäljare som väldigt ofta befinner sig utanför EU. Så det vi ser, det är att plattformar som Amazon, som Wish, som eBay, som AliExpress på en systematisk nivå förmedlar farliga produkter ifrån till exempel Kina. Det tar sig in i Europa och våra marknadskontrollmyndigheter. De har inget att säga emot eftersom att tredjepartssäljarna befinner sig utanför EU. Och här gör man inte nog i det förslaget som idag ligger. För det man säger i det här förslaget, det är att om konsumenten är osäker på om det är marknadsplatsen eller tredjepartssäljaren som faktiskt säljer den här farliga produkten, då kan det vara så att marknadsplatsen hålls ansvarig. Men annars är de helt ansvarsbefriade. Det vi vill se, och det jag vet att många svenska handlare också vill se, det är att om det inte finns någon annan juridiskt ansvarig inom den europeiska unionen, ja, men då är det marknadsplatsen som faktiskt får ta på sig det ansvaret. Då skapar vi incitament för marknadsplatsen att faktiskt börja gallra bort farliga produkter. Mm. Och tredjepartsäljare, ska jag bara säga, det är smyckesföretaget eller leksaksbutiken som ligger på en Amazon eller på en, precis, eBay, den du själva verket handlar om. Sist, ni tycker också på vikten att värna de små e-handlarna mot de stora jättarna. Här har vi några av världens största företag som både är plattformar och säljare. Det är ju en lite otydlig roll där för en Amazon till exempel. Hur kan förslagen stödja att vi värnar också den lilla svenska e-handlaren som vill verka på samma villkor som alla andra? Alltså det vi försöker säga här framför allt, det är ju att företag som respekterar
produktsäkerhet och faktiskt har ett aktivt produktsäkerhetsarbete, de ska premieras i den lagstiftning vi har. De ska ha möjlighet att vara lönsamma, de ska inte konkurreras ut med hjälp av otillbörliga metoder av stora amerikanska företag till exempel. Och det vi då ser, det är ju att många små svenska handlare eller medelstora företag faktiskt tar produktsäkerhetsarbete på allvar. Då ska inte de bli straffade via den här lagstiftningen. Mm. Tänkte vi koppla in både Sara och Arba i dialogen. Och jag tänker Arba, det här som Sinan är inne på, att förslaget inte är tillräckligt för att skydda konsumenten från till exempel farliga produkter. Hur ser du på det? Och hur går diskussionen kring de delarna i förslaget? Ja, det är en väldigt viktig del av förslaget som rör just e-handeln. Och det problem vi ser är att det förekommer allt för mycket av inflöde av olagliga produkter eller farliga produkter. Sådana produkter som inte lever upp till EUs högst uppsatta krav för säkerhet eller miljö och så vidare. Och så kommer de in i våra flöden, så ska de återvinnas. Och sen så kanske de inte kan återvinnas för de innehåller helt andra plaster eller kemikalier som kanske är olagliga. Så det här är såklart ett problem, och det är också en otrygghet för många konsumenter. Jag tycker EU-kommissionen är på rätt väg, att man ställer högre krav än vad som finns idag. Jag tror att vi kan göra lite mer. Jag håller i dagarna på att skicka in mina egna ändringsförslag till DSA. Och det jag bland annat har föreslagit är att plattformarna måste informera konsumenterna när de upptäcker olagliga produkter. Och att de ska finnas tillgängliga i en databas till exempel. Så att jag tror vi kan göra lite mer. Men det är också viktigt att vi inte står med stora släggan och säger att alla e-handelsplattformar ska vara helt direkt ansvar för varenda liten produkt som förekommer. För då är det ingen som kommer vilja starta en e-handelsföretag. Och de enda som kommer kunna faktiskt upprätthålla alldeles för strikta lagar, då är det faktiskt bara Amazon. Så att vi måste återigen hitta en bra balans som gör det möjligt att ta bort olagligt innehåll effektivt, men också samtidigt möjliggöra för de mindre att kunna ens konkurrera på den här väldigt hårda marknaden. Mm. Jag tänker Sara, hur får vi effektivt bort innehåll och produkter utan att också det som finns så att säga, gråzonen som kan vara, som du var inne på, det som är obekvämt eller som inte alls är olagligt men som kanske inte vissa konsumentgrupper gillar helt enkelt. Hur ska ni kunna ta bort utan att riskera att liksom censurera? Ja, men det är det som är the million dollar question, eller vad man ska säga. Men så som vi gör idag är ju att vi lutar oss på lagen. Och i DSA så fastställer man ju att det är i det landet, i Sverige, så är det svensk lag som gäller. Och sen i tillägg till den svenska lagen så har vi ju våra användarvillkor. Där vi då gör det tydligt för användarna vilken typ av plattform vill YouTube vara. Vilken miljö vill vi att användare ska mötas av när de är på YouTube? Och det är ju en användare både som den som kanske söker lära sig någonting nytt eller den som bara vill titta på något humoristiskt klipp eller anför en åsikt. Men det kan också vara användarna som vill nå, alltså företag som vill nå konsumenter som vill annonsera på plattformen. Och för oss är ju dåligt innehåll är ju ingen bra affärsidé. I tillägg till det ska man säga att dåligt innehåll laddas upp över 500 timmar video på YouTube per minut. Och såklart att skalan, och det är ju fantastisk och ofattbar nästan. Men av det så är knappt 1% det vi kallar dåligt innehåll, alltså olagligt eller då bryter mot våra policies. Så att för att vi ska kunna fortsätta ha den här öppenheten och möjliggöra människor att göra sin röst hörd, så behöver DSA bli jättetydligt på att det är olagligt innehåll som man avser. Och man behöver titta lite på skrivningar kring de här breda formuleringarna kring risker för samhället eller liksom där man ger medlemsstaterna en möjlighet kanske att sätta tryck på oss att ta bort saker som man tycker är otrevliga. Alltså vi har ju inte samma syn på homosexualitet över hela EU, vi har inte samma syn på massa olika saker. Så därför så är det då viktigt för oss att det är tydligt att det är olagligt, för annars är risken att vi av då rädsla för de här stora böterna tar bort för mycket. Att vi liksom blir hårdare i vår bortsållning.
Arba, det finns väl länder som vill gå längre och även ta bort olämpligt material. Hur stor sannolikhet är det att vi hamnar i ett sådant läge där de här två förslagen även försöker reglera olämpligt material? Ja, det finns ju vissa röster som tycker att plattformarna också måste ta bort det som känns lite stötande, politiska åsikter som är obekväma och så vidare, politisk satir. Och jag tror att det är livsfarligt att gå den vägen. Och sen är frågan, var ska den gränsen gå? Där politisk satir eller det som är olämpligt kan vara väldigt subjektivt beroende på vem man frågar. Och väldigt rättsosäkert. Det är så här, vi behöver få lite ordning och reda för att det flödar för mycket olagligt innehåll på sociala medier men också på olika e-handelsplattformar. Och så här, kan vi komma till bukt med att öka ansvaret för att de olagliga ska tas bort snabbt och effektivt, då tror jag att vi har kommit väldigt långt. Men att tro att Digital Services Act ska liksom ta bort allt som är fult och dåligt på nätet, det är liksom en önskedröm. Och jag tror att vi måste värna om den fria yttrandefriheten på nätet, men samtidigt se till att sociala medier inte blir en fristad för kriminella till exempel. Så kan vi ta bort dem, liksom, det olagliga, så liksom, det är där gränsen måste tas. Och jag ser inte att det finns liksom, en majoritet, i alla fall inte i Europaparlamentet och inte heller i medlemsländernas regeringar, att vi ska ha en lag som förbjuder det som anses som olämpligt eller stötande. Då har vi tappat liksom, all rättssäkerhet, så där tror jag inte vi kommer gå. Sina, nu är ett konsumentperspektiv, om det blir väldigt tydligt hur att det är olagligt material som avses, om det är väldigt tydligt hur det plockas bort, om du som konsument kan känna att det här fungerar, räcker det då ur ett konsumentsäkerhetsperspektiv, tycker ni? Ja, ur ett konsumentsäkerhetsperspektiv då upplever väl vi att ta bort innehåll, det kan vara helt okej så länge man är transparent då med ja, men varför har det tagits bort. Vad kan jag göra för att eventuellt överklaga det här beslutet så att det dyker upp igen på plattformen? Så att för oss rent konsumentmässigt så är transparens AO och överklagbarhet. Men jag skulle också vilja bara poängtera också att här har vi ju en ganska stor skillnad mellan innehåll då som kanske är lite på gränsen, politisk satir pratar vi om, politiska budskap, sånt som är lite på gränsen. Men om vi kollar på farliga produkter, där är det ganska svartvitt. Antingen är en produkt olaglig eller så är den inte det. Om den är olaglig, då borde den tas bort och den borde kanske aldrig ens ha dykt upp på plattformen. Produkter är lättare att reglera än åsikter. Så är det definitivt. Sen hörde vi Kim Jørgensen också berätta att en del av förslaget handlar ju just om det här med transparens och att jag som konsument ska förstå hur de här algoritmerna, till exempel de här formlerna fungerar som ger mig rekommendationer, varför jag får upp vissa produkter med vissa omdömen eller betyg på ett mycket mer transparent sätt. Och då skulle jag vilja fråga dig, Sara, går det att rent praktiskt, går det att redovisa på ett sätt som blir tydligt för en konsument hur jag får upp en produktrekommendation när jag googlar till exempel? På Google Sök så försöker vi informera användarna kring hur Google Sök fungerar. Vi har en sajt som heter just Hur fungerar Google Sök? Och det är ungefär 500 signaler som vi tar hänsyn till när du söker på någonting på sök. Om du står på Kungsgatan och vill ha pizza, då är liksom om du har slagit på den inställningen på din telefon så är det ju en väldigt viktig information för algoritmen när den ska scanna av. Okej, var kan jag hitta pizza i nära Kungsgatan? Du behöver liksom inte hitta pizza i New York eller i Shanghai, utan du vill hitta pizza där du är. Så att förklara det för användaren kanske man då får söka sig information. Men om du till exempel söker på en produkt och får upp en annons, då står det ju väldigt tydligt att det är en annons. Två, du kan klicka på den och så får du ett svar på varför har jag fått den här annonsen. Och då berättar det för dig hur det kommer sig att den dök upp. Och det vi också försöker göra så här, det är jätteviktigt för oss att när användarna använder våra produkter, om det är sök, YouTube eller karttjänsten, att då ger de oss ett förtroende att hantera deras informationssökande eller deras olika sökningar. Och det är jätteviktigt för oss att vi hanterar dem på ett säkert sätt, men också att vi ger användaren kontroll.
vilken typ av data vill du dela med oss när du använder våra produkter och hur får vi se i vårt du använder det. Och vi säljer ju aldrig någons data och vi använder aldrig någons känsliga personuppgifter, alltså sexualitet eller hälsodata. Så att vi försöker både hantera den säkert och ge användaren jättemycket kontroll. Men där tror jag vi kan göra mer. Vi försöker börja med nudging så att det kommer upp en notis i din telefon. Så vill du kolla lite på dina inställningar? Och jag tror också att man i lagstiftning och vi också i dialog med det bredare liksom, användarna, både privata och företag, att vi i diskussioner tillsammans hittar vägar framåt. Du pratade om kakor till exempel och där pågår ju ett väldigt intensivt arbete där många aktörer har förbjudit tredjepartskakor som det kallas. Att, cookies. Ja, att andra aktörer kan ha följa dig vad du gör. Och många har förbjudit det helt och vi har valt att i dialog med publicister och annonsörer försöka hitta sätt att göra mer med mindre som vi kallar det. Att försöka minska mängden information som samlas in och ändå kunna erbjuda människor hjälp när de söker efter tjänster eller produkter. Vi har ju levt med digitala tjänster i den här omfattningen under en ganska kort tid. Och tekniken har utvecklats till att bli mer och mer osynlig och styra mycket liksom lite i bakgrunden för att vara hjälpsamt och göra det lätt att vi inte ska lägga för mycket tid på klickande. Det som är en gigantisk uppgift det är ju att också höja kunskapen hos oss användare och också företag kring hur ska vi förklara på ett tydligt sätt och hur ska jag faktiskt allmänbilda mig lite mer i det här digitala samhället för att inte vara helt bortdribblad. Sinan, vad anser du att liksom den enskilda konsumenten faktiskt får ha lite koll på själv här i ett samhälle som har blivit mer och mer digitalt? Det är klart att det ligger också ett personligt ansvar på oss alla att försöka liksom sätta oss in i hur saker och ting fungerar. Men om man kollar till exempel på hur det digitala annonssystemet fungerar idag så finns det, skulle jag säga, kanske ett hundratal personer i hela världen som faktiskt förstår sig på exakt hur det fungerar. Vi andra är ju helt chanslösa egentligen. Vi kanske kan förstå vissa delar, men exakt vad som händer med vår persondata när vi till exempel delar den med ett företag och det finns en tredjepartskaka på den webbsidan och så vidare. Och sen så sprider sig den här persondatan världen över till massa företag som för oss är helt okända. Där hjälper inte liksom transparens, där hjälper inte kunskapshöjning. Utan där måste vi in faktiskt med reglering som säger att man som konsument faktiskt kan välja bort den typen av personanpassning. Och där tycker jag inte att man har gått nog långt i DSA, men det finns förslag som verkar i en sån riktning att det faktiskt ska vara möjligt för konsumenter att stänga av personanpassning om de vill det. Mm. Vad tror du, Arba, om den, alltså rättigheten för konsumenten att vara mer anonym, välja vilket läge man är. Finns det en förståelse i att det här är en jätteviktig liksom, konsumenträttighet när de här förslagen tas fram? Absolut. Jag skulle säga att det är en av de viktigaste delarna att man som användare och konsument ska få ökade rättigheter. Till exempel, säg på Facebook så ska man lättare kunna överklaga om de har tagit bort ett inlägg eller så. Man ska överpröva olika beslut. Man ska också ha rätt att få veta hur ens data används. Men också att få så kallade i kommissionens förslag tycker jag det är bra. Det finns förslag att man ska ha rätt att välja bort då riktad reklam. Där vi står just nu och debatterar i Europaparlamentet så handlar snarare konflikten där hon som är rapportör vill snarare lägga förslag att man ska välja att opta in, alltså förbjuda riktad reklam och att man själv som konsument ska få välja att få riktad reklam. Och jag tror att det vore jättedåligt att förbjuda riktad reklam inom EU. Alltså reklam som är användarvänlig, anpassad till liksom, dig som konsument, gör både användarupplevelsen mycket, mycket bättre men också ger möjlighet för små och medelstora företag att sätta in annonser, att inte slösa massa pengar på en massa breda annonser utan rikta dem till rätt person och rätt konsument. Så att, ja, det är jättemycket debatt just nu i parlamentet om just det här med riktad reklam och jag kommer i alla fall stå upp för det och konsumenternas rätt att välja bort det ifall de vill det. Ja, vi befinner oss ju delvis i en ny konsumentsituation här där vi i dialog med
privatpersoner, företag, stora plattformar i en enda blandning, och vi behöver bli mer informerade som konsumenter. Om vi skulle sista runda, ge oss en för oss som tittar och tycker att det här är ju jätteviktigt, det här vill jag sätta mig mer in i. Vad skulle ni säga i den aspekten som ni tycker att vi får för lite uppmärksamhet, som jag som en allmän intresserad person borde förstå bättre? Om vi börjar med dig, Arba. Oj, jag försöker lägga upp på mina sociala medier och informera mitt arbete kring DSA och det som händer i EU-parlamentet. Så man får gärna följa mig eller ta kontakt med mig om man vill veta mer. Men annars så, jag skulle gärna vilja se lite mer bevakning från media om vad som händer i EU till exempel. För det är ju sådana här viktiga lagstiftningar som berör användare, konsumenter, men också Sveriges näringsliv väldigt starkt. Så att, ja, jag tror att alla aktörer kan göra mer. Sara, du jobbar med de här, sätter in i de här förslagen hela tiden. Vad tycker du ska få lite mer uppmärksamhet och som vi borde diskutera mer, som vi kanske inte ens har hunnit här idag? Nej, det är ju faktiskt då DMA. Att vi ser en ganska radikal förändring i, eller det finns, har funnits en missnöjdhet med att konkurrensrätten inte har varit tillräcklig. Men utifrån vårt perspektiv och utifrån hur vi ser på möjligheten till innovation och vad som kanske behövs nu när Sverige och Europa ska liksom komma tillbaka efter pandemin, så ser vi ju att Digital Markets Act kan ha väldigt stor påverkan både på företag, hur de kan nå användare. Vi reser runt i Sverige just nu på något som vi kallar 21-21-21. Vi försöker träna 21 000 företag i digitala färdigheter i Sveriges 21 län under 2021. Och det många, många, många säger till oss är att det digitala har varit en livlina under pandemin. Och till exempel konkret så har många börjat använda Google My Business. Och då kommer du in både på sök och på Google Maps till exempel. Och i förslaget om DMA så vill vi, blir ju en grindvakt enligt definitionerna. Och då vill man liksom förhandsreglera och säga att vi till exempel inte får ta in Google Maps när du söker på ett företag i Google Sök. Det vi gör när du söker Google Sök är att jag vill ha H&M, då får du liksom närmsta adress till H&M eller hur du kan få någon online-tjänst. Och för där missbrukar ni er dominans? Det skulle kunna bedömas som att vi gör det. Och det är ju någonting som många, många företag då har sagt att det har varit stor hjälp under pandemin. Och det är också till hjälp för konsumenten. Så där är det ju då jätteviktigt att få det rätt, återigen, i båda förslagen, just hitta rätt balans framåt. Men att fler måste sätta sig in i förslagen, ja, det här kommer reglera allt vi gör, det är ditt budskap. Och sedan till slut, någonting mer som vi borde förstå ännu bättre? Alltså, först och främst så måste jag återigen bara få påtala det här med att online-marknadsplatser måste tvingas ta ett större ansvar för produktsäkerheten. Då har jag sagt det. Men ett annat spännande och lite komplicerat ord som jag har funderat på sistone på, det är interoperabilitet. Vilket innebär att man ska kunna använda olika tjänster med varandra. Det spelar till exempel ingen roll om jag har Gmail och mailar dig och du har Outlook, då kan du ändå läsa det mailet. Det tar vi för givet. Om jag har en Android-telefon så kan jag ändå ringa dig trots att du har en iPhone. Det ser vi alla som helt logiskt, helt naturligt, jättebra. Varför har vi inte sådana bestämmelser och standarder också i det digitala? Att man via en viss meddelandetjänst ändå kan kommunicera med en annan meddelandetjänst eller mellan olika sociala nätverk. Om jag vill nätverk. Lämna Facebook Messenger och bara komma till WhatsApp så kan jag inte ta med mig min data och mina kontakter idag på ett enkelt sätt. Just mellan dem kanske det går, men absolut. Man ska helt enkelt kunna byta sociala mediernätverk eller byta meddelandeapp utan att tappa kontakten med alla sina vänner. Det skulle vara en enorm bonus för konkurrensnivån inom Europa. Interoperabilitet, att man kan använda tjänster med varandra som kanske är konkurrerande tjänster och byta, ta med sig sin egen data och så. Tack Sinan. Jag skulle vilja bjuda tillbaka kabinettschef Kim Jürgensen för en avslutning. Kim, vad händer framåt nu? Vad kan vi vänta oss? Thanks very much, and also thanks to Arba, Sara, and Sinan. It has been an extremely interesting discussion for me, and as I said, this is, I think all of you basically said, this is a question about finding the right balance,
And I really agree, and therefore it has been extremely interesting for me to participate in this. We hope that both the DSA and the DMA will basically, if we are lucky, both of them will be adopted during the French presidency in about 1 year from now. The Portuguese presidency that are finishing today, they have done, I think, quite a good job on both. And the Slovenian presidency in the council that will take over tomorrow, they have made both the DSA and the DMA a priority for their presidency. So we hope that we can start the trialogues between the council and the European Parliament by the end of this year. And if that happens, it should be possible to reach a compromise on both proposals in June next year during the French presidency, or maybe even a bit earlier. But as I said, this is a question for consumers and companies and to find the right balance. This is also to find and hopefully to inspire regulation at a global level. And that's why we are witnessing quite a lot of interest from a lot of third countries for both the content in the DSA and the DMA here. So I think what we have seen on the GDPR, we have seen how this has been basically transposed on a global setting to create standards. I hope sincerely that we will be able to do something similar with both the DSA and the DMA. Tack Kim. Och alla ni som har tittat, vi hoppas att det här har också väckt ett intresse hos er, inte bara hos övriga världen, att sätta in i de här förslagen, förstå vad det betyder för oss som använder konsumenter, för företag, för konkurrensen och för vår framtida både privatliv och arbetsliv och näringsliv när så mycket av vårt liv är digitalt. Tack alla som har medverkat.